Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet, de är iväg. Ganska jämn inledning. Nummer 3, Mille de Gato startar bra. Här kommer 4, Admiral C. Längre ut, nummer 6, Prada Clock. Galopp för 5, Niagara FH. Nummer 6, Prada Clock till ledningen. När var de mitt i den första kurvan? Fram på utsidan om ledaren 4, Admiral C, som är på väg att få ta över i vida spår från bakspår. Favoriten 11, Brazil Bucco, som nu landar först i andra spår. Samtidigt som 4, Admiral C, har tagit över ledningen med 11, Brazil Bucco på utsidan. Där bakom följer nummer 6, Prada Clock. Sedan på innerspår som fjärde nummer 3, Mille de Gato. Halvarvet gick på 13,5. Då har vi nytt ledarskifte där framme med 1500 meter kvar till mål. Favoriten 11, Brazil Bucco, har nu ledningen följd av 4, Admiral C. Tredje invändigt då för 6, Prada Clock. Fjärde invändigt för 3, Mille de Gato. Framåt först i andra spår, en bit ner i kön, nummer 7, Lennart. Har bakom sig andra utvändigt till 9, Wendy. Tredje utvändigt 8, Schack. Allra sist i andra spår återkommer 5, Niagara FH. Varvet passeras där på kilometertiden 15,7. Näst sist på innerspår. Tredje sist på innerspår 10, Black Francis Boy. Näst sist på innen nummer 1, Eldorette. Och så går nummer 2, Power Victor, ut sist i andra spår. 900 meter kvar utav V65-avslutningen med favoriten 11, Brazil Bucco, i ledningen. 7, Lennart, först i andra spår i rygg på ledaren, följer nummer 4, Admiral C. Andra utvändigt för 9, Wendy. Tredje invändigt 6, Prada Clock. Tredje utvändigt 8, Schack. Fjärde invändigt 3, Mille de Gato. 1500 meter passerar 11, Brazil Bucco, på 16,3. Strax in i slutsvängen då, 500 meter kvar för 11, Brazil Bucco. Attack i tredje spår kommer nu från 9, Wendy. Först i andra spår 7, Lennart. Medan bakom finns under attack också 8, Schack, som finns som tvåa i tredje spår. Samtidigt som 11, Brazil Bucco, har mindre än 300 meter kvar. Klockan ringer. Han är hårt ansad av 7, Lennart, i andra spår. Vid upploppets början kommer 9, Wendy, och 8, Schack. Det är 7, Lennart, som tar över, utmanade av 8, Schack, som kommer längre ut i banan. De provar också invändigt i 6, Prada Clock, som försöker. Men det är 8, Schack, med bästa farten. Björn Goop. Resultat lopp 8, V65-6, dagens dubbel 2. Här segrade nummer 8, Schack, och Björn Goop. Tvåa blev 7, Lennart, Jörgen Sjönnesson. Trea blev nummer 6, Prada Clock, Ole Bender. Ordningsföljd 8, 7, 6. Segrande Schack är uppfödd av Kristin Nilsson, K och NG Lavesson. Ägd av Tim Hahn i Tyskland, tränad och körd av Björn Goop. Vi hälsar segerekipaget välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning.
Prisutdelare är Stefan och Rickard. Varsågoda. Schackmatt. Fast det är ju inte schack som är schack, utan det är schack som det franska namnet. Det är namnet på hästen som vinner V65-6. Stort grattis. Tack. Brukar den ha så här bra form då det är vinter? Ja, han brukar väl gå rätt så jämnt ändå. Det är bara från och till som jag tycker att han har ännu bättre form än annars. Jag tycker att han är ganska så jämn. Upplever du att det finns sådana hästar som typ Sören Englund ofta pratar om, de här säsongshästarna, årgångs, att vissa hästar är bra vid samma tidpunkter? Ja, det stämmer. Det stämmer faktiskt. Men det är ju, de är så korta karriärer tycker jag nu för tiden mot de hade förr. Så det är lite svårt att utsäga vem när de har formtopp faktiskt. Och många startar ju bara som 3- och 4-åringar som slutar med nästan. Så det är svårt, men vissa stämmer det. Hur läser du din position och ditt lägerloppet att göra någonting 400 kvar? Hur mycket visste du till exempel att åka det kvar? Hur mycket är det Hunnesson utvändigt ledan? Vad kunde komma invändigt? Hur mycket tänkte du då? Nej, men jag lämnade ju det åt de andra och köra om loppet, för att jag valde att backa direkt och hoppas på att det skulle ske någonting. Och sen var det ju lite körning, och det är klart att det gynnade mig som satt där bak. Det gjorde det. Över upploppet så gick du rätt tidigt grepp, och han känns som han har blivit lite morskare den här resten också. Att han verkligen strider till slut. Ja, det är som de flesta hästar. De känner att de rår på någon, så blir de lite moraliskt starkare och kämpar lite grann till. Och det är klart, han är lite sån schacket. När han känner att han kan ta dem, då kämpar han lite extra. Du har ju lärt dig franska bra på senare år. Du har många tyska hästägare i stallet. Hur är din tyska? Den är väl hjälplig i alla fall. Jag klarar mig. Jag har bara läst ett år i skolan, men klarar mig i alla fall hyggligt på trasspråket. Så det är tyska, franska, engelska och svenska? Ja. Inte så illa. Nej, det är bra att vara i ett stall. Stort grattis, Björn. Tack. Björn Goop vinner med schack i V656, dagens dubbel 2. Här kommer kvällens sista segreflering inom V65-spelet. 8 Schack, tränad och körd av Björn Goop.